Hej, jag heter Mimmi Werner. Och jag heter Peter. Jag och Peter, vi ska framföra min nya singel Crazy idag här på Baldergymnasiet. Och vi ska gå in i klassrummet och sjunga för eleverna. Och de har ingen aning om att vi kommer. Så vi får se hur det här slutar. Men vi gör det denna fredag bara för att få sprida lite glädje och musik. What? Boom.